Hej alla mina vänner där ute, jag fick två nya kolasorter av min syster jag ska recensera, som har märket Mac. Som ni ser där, Mac. Den heter Black Cola, svart cola, Mac. Och jag gör så här att jag har just nu inte en kamera som är i datorn, så jag får lägga ner kameran lite, så får jag öppna den här när jag lägger ner kameran. Och så ett glas häller jag i Mac, MAC, svart cola. Och 0 till 10 är betyget. 0 är botten, 10, kära vänner, vet ni, är toppen. Så nu som sagt så är det dags för recension av Mac Black Cola. Då tar jag det jag hällde upp och provar och recenserar. Skål! Den var väldigt god faktiskt, men inte helt perfekt. Den var lätt övergodkänd. Det var en väldigt frisk smak. Den smakade inte sådär cola isglass jag inte gillar, men den hade ändå någon annan slags touch av kolan som jag inte riktigt kan beskriva. Det smakar lite isigt om man säger så. Väldigt kall är ju drickan också, men det smakar som iskola fast ändå inte isglass. Det är svårt att förklara, men den får lätt 9 i betyg. Så 9 av 10 i betyg får Black Cola från Mac, MAC. Ha det bra, skål!